Här kommer prinsessan Estelle tillsammans med mamma och pappa till Slottskyrkan för att hedra födelsedagskungen morfar Carl Gustav. Och det är när de ska hälsas välkomna av hovpastorn Mikael Bjerkhagen och hovpredikanten Johan Dahlman som lillsessan sträcker fram handen. En gest som hovpredikanten missar. Som tur är ser han snabbt signalen från kronprinsessan Victoria om att det faktiskt blir lillsessan som får hälsa först. Och det blir prinsessan Estelle som först får hälsa och efter det Victoria och prins Daniel. Och efter det går de hand i hand in i Slottskyrkan. Och Sveriges kanske mest älskade prinsessa fortsatte att stjäla showen precis i vanlig ordning. När det var dags för morfar kungen att ta emot presenter från alla Sveriges barn så passade Estelle på i bakgrunden att släppa loss lite energi och dansa till musiken.